oss nu Jesus prisa, som är vår högsta tröst. Låt oss vår fröjd bevisa med hjärta och med röst. Ty han är nu uppstånden och dödens makt är bunden och Herrens dag har krypt. Se, detta är den docken som Herren själv har gjort. Vår fiende är slagen och seger jublet stort. Låt oss med fröjd vårt unga om denna seger sjunga och prisa Herren Gud. De återlösta frågar, var är din öd, o död? Var är vår synd, vår plåga, var landmärt och vår nöd? Gud, vill vi samfällt lova, hör denna stora gåva, som han åt världen skänkt. Ja, nu är döden krossad, och natten är förbi. Från syndens makt förlossad, är själen frälst och fri. Så låt oss med varandra på Herrens vägar vandra mot liv och salighet.